NVR är ett samarbetsorgan får man nog säga med nu 16 organisationer, företag och myndigheter. Här har vi då fått uppdrag från regeringen för ett antal år sedan. Det är väl någon gång 2008-2010 där som det startades upp. Vi har egentligen bara ett enkelt mål, det är att minska antalet viltolyckor. Vilket nu den senaste uppgraderingen är att det kostar samhället någonstans mellan 15 och 20 miljarder om året. Det är halva polisiära budgeten om året som går åt till viltolyckor. Anders Dahlenius heter jag. Jag är eftersöksjägare åt NVR, det vill säga åt polisen. Det gör att jag utför trafikeftersök. Vi letar upp trafikskadat vilt. Så när du har kört på ett djur och ringt 112 så kommer de att lokalisera ett ekipage. Och ett ekipage, det är som jag och Nixon här. I det området där djuret är påkört, och så kallas vi ut till olycksplatsen för att avgöra om djuret är skadat och om det i så fall behöver avlivas. Och vårt jobb är då att spåra upp, hitta det och avliva djuret. Smäller det med vilt, oavsett, alltså i lagstiftningen står det om vid en sammanstötning, tror jag det står, vilket gör att det spelar ingen roll, det står inte om hög hastighet, ordentlig smäll, att djuret har liksom hamna i backen, utan vid minsta sammanstötning. Och det är oavsett hastighet, oavsett kraftig sammanstötning eller inte, så är det 112. Det är jättelätt att göra rätt. Ring 112. I det här läget så kopplas du då till SOS larmcentral som kopplar vidare. De ser om du är skadad. Det är ju första grejen, de ska skicka ambulans. Liksom. Det är 3% där man behöver ha personskadehantering på plats. Men 97% så skickar de direkt över till polisens ledningscentral som tar uppgifterna. Var är du någonstans? Märker du ut platsen? Vilket är jätteväl lämpligt. När vi har fångat in de uppgifterna som vi behöver för att veta exakt plats, då skrivs det en anmälan som går till försäkringsbolagen så småningom, så att vi har den parallellvägen. Sen så skickar vi då ut en jägare som är lämpligt på avstånd. Ringer en kontaktperson som i så fall har i sin ficka olika gubbar och gummor som med lämplig hund och lämplig utrustning beroende på tid och plats lite sådär. För att göra ett eftersök om det finns ett behov. Och det gör det ju ofta. Det är sällan vi kan lita på en förare som säger att rådjuret ligger dött här. Jag tror 50% av fallen där vi har sagt det till en jägare och fram, då har plötsligt den fått ben och börjar springa därifrån. En vanlig huvudsmäll till exempel, de är avsvimmade, reser sig och sticker. Så det går överhuvudtaget inte att lita på allmänhetens bedömning om de lever eller döda. I Stockholms län så skickar vi alltid ut, oavsett vad folk säger. Liksom. Om inte annat så för att få in det i vår statistik. Liksom. Vi ringer alltid ut. Sitt! Ja! Ringer folk in och det är mer än 4 timmar sedan olyckan, då skriver vi en anmälan. Det är alltså jaktbrott. Det är inte smitning från trafikolyckor, utan det här är ett jaktbrott. Det är reglerat i jaktlagstiftningen att du inte har ringt in och anmält olyckan för de anmälningspliktiga djuren. Och då blir det ju också en utredning om det går att bevisa. Men det gör det ju ofta, för de som ringer in 5 dagar senare är ju ofta de som ringer försäkringsbolaget och ska ha ersättning för skadan. Och så blir de upplysta om att de måste polisanmäla det hela, så ringer de in. I normalfallet så skrivs det då en anmälan om brott. Och det är ju dagsböter, och det är onödiga pengar när det är så förbannat lätt att göra rätt. Ring 112 så är det klart. Märk ut, står det. Det är inget straff på att inte märka ut, men så oerhört mycket bättre. Och där tror jag, ringer man in så kommer vi förklara för dem att de ska märka ut ordentligt. Det finns viltolycksremsor, finns att hämta hos polisen eller på bilprovningen. Men om man inte har någon sån, det går att märka upp med allting. Vanligt är att människor sätter fast reflexvästar. Jag har haft plastpåsar, går också bra. Jag har haft en BH en gång, funkar även det med. Men att man knyter fast någonting i ett träd i en stolpe, inte bara lägger någonting på marken därför att vinden blåser bort det, så då kommer vi inte att hitta. Vårt jobb är ju nämligen att försöka hitta ibland någonting som bara är så här stort på en vägsträcka av ett par 100 meter. För varje bit man kan minska sökområdet för oss hjälper oss jättemycket.
det man inte tänker på är att när man åker en bil så går den rör ju ofta sig ganska snabbt. 100 meter avverkar man jättesnabbt, men att spåra 100 meter tar ganska lång tid. Så att försöka stanna så snabbt som möjligt och märka upp, jättebra. Jag har varit med om de som har stannat och också tagit screenshots på sina telefoner på den exakta kartpositionen. Jättebra. Hjälper till. GPS-punkter teoretiskt sett bra, men då måste jag sitta och knappa in dem i GPSen och så vet man inte alltid vilket GPS-system det är. Så, klassisk uppmärkning, det gillar vi. Det är bra grejer. Vi fick ett samtal om ett påkört rådjur på en länsväg och vi åker ut dit. Kvinnan som hade kört på det hade varit jätteduktig och angett riktning på djuret och även märkt upp platsen. Så att jag och Nixon kom ut och tittade på det och han fick titta runt lite och efter tid så tog han spåret. Spåret gick ner och gick längs ett stängsel. Vi var ju fortfarande ganska nära vägen och då håller jag Nixon bandad för att jag vill inte att han ska springa upp på vägen och bli påkörd. Att djuret kanske ska ha gått över längre fram i spåret och han går över. Men väl en liten bit in så känner jag på Nixon att det här djuret ligger här framme. Jag känner att han får upp det i linan så jag släpper honom och då springer han fram och tar tag i djuret. Att det här är ett sjukt djur råder ingen tvekan om för att det försökte krypa under stängslet. Och hade inte jag släppt Nixon så hade det kommit under stängslet. Men Nixon drar fram djuret och håller i det åt mig så att jag kan sticka det. Det är inte ett friskt beteende av ett rådjur att välja att krypa under ett stängsel istället för att springa iväg. Och det såg vi sen när vi tog upp det. Vi kunde se att det hade ganska omfattande skador i bakdelen. Bland annat vad som utan att öppna det såg ut som ett krossat bäcken. Så att det var ju väldigt bra att den fick somna in och du skötte det bra. Så då var husse nöjd. Känns det bra när man får avsluta sånt där? Man vill inte ha djur så springer omkring och lider. Det är väl hela drivkraften med att göra det här. Det här är en samhällstjänst. Liksom. Vi har en speciell kunskap som vi kan bidra med. Som samhället faktiskt inte har resurser att lösa annars. Utan oss eftersöksjägare. Antalet jägare som NVR har nu är i runda slängar 4 500. Sen är det ju... jag har jägare på en ö som inte får så många jobb. Men det är helt... jag tänker inte plocka bort en sån gubbe för att han har få jobb. För att när det väl kommer, vem ska jag skicka dit då? Dygnet runt. Han är ju där. Så han kanske har ett jobb varje år eller varannat år, men han är ju ovärderlig just de gånger det händer. Till att du har ställen uppe i norr där det är väldigt långt mellan gubbarna. Och en del ställen så har vi det tätt, såklart. Beroende på tryck. För här är ju liksom, vi behöver mängden för att få lokalkännedomen utspridd ordentligt och i många områden faktiskt orka med också. För det är bara att titta själv i spegeln. Hur många jobb klarar jag? Vi vet ju själva, de här kommer ju i sjok. Är det halvstorm, då är det lugnt ett tag för då står de flesta och trycker. Sen börjar solen komma fram, då kommer det bara röra sig. Vi vet ju liksom hur de här vågorna går hela tiden. Nu kommer vi snart till april. Nu börjar det röra på sig. Varje januari, februari, mars så tror vi att men det går ner, är det ingenting? Det ringer massvis med folk och säger bara, är jag bortplockad ur systemet för jag får inga samtal? Nej, men det är nu igen. Januari, februari, mars, det lugnar ner sig lite. Så öser det på i april. Och vi måste vara så pass många för att orka över tid. Visst, en del har ju alla möjligheter, men många sitter ju med 100% jobb och familj och andra sysslor. Man ska skjutsa barn till idrott och allting och så ska man göra det här också. För det här är ju ett frivillighetsuppdrag. Liksom. Det finns ingen som tvingar dig. Men är du med så förutsätter vi att man ställer upp när man kan. Liksom. Man måste vara både nyfiken och envis. Man måste vilja lösa den här gåtan. Vad var det egentligen som hände här? Vad var det egentligen? Och man får inte ge upp för fort. Det är inte alltid kul att gå på eftersök. Och ibland kan det se ut som att det inte har varit någonting alls. Och
liknande. Men man ska nog vara både lite envis och ganska nyfiken. Det är nog en bra kombo. Backa Ragge! Pikarna blir egentligen när vår bilfärd till eller från jobbet sammanfaller med mörkret. Alltså skymning, gryning. Där har du. Plus att november, december, alltså innan snön kommer, då är det ju toksvart där ute. Så att det blir mörkt, men vi fattar ju inte att vi inte ska köra lika fort som när det är dagsljus och torrt liksom. Det går ju heller inte in för att jag har ju ABS och fyrhjulsdrift och jag har ju körkort sedan jättelänge. Den där är ju och ändra människors beteende. Det är bara att titta utanför skolor. Vilka är det som kör fort utanför skolor? Det är föräldrarna som lämnar. Vilka är det som bråkar på skolan och kommunen för att de ska ha 30 utanför skolor och dagis? Ja, det är föräldrarna och sen är det de som åker fast i fortkörningskontroller. Det är liksom, återigen, orsakssammanhangen är svårt att ändra beteenden. Jag menar, hur många sänker farten för att det står en gårdsgata på en bostadsrättsförening? Det är inte förrän du sätter fysiska hinder som du tvingar bilisten att säga. För att det här är ju upplevelsebaserat. Jag kör med kontroll, men står jag bredvid och någon kör lika fort som jag just satt och själv och körde, då blir jag upprörd för jag tycker det är för fort. Alltså det här är från mina ögon sett. Och här är ju en brist hos oss, de flesta av oss. Vi kör omkring med 1,5 ton hårt material. Som om vi är ute och leker. Och det är bara att titta själva, alla tittar runt så ser du hur många människor som leker i fordonen liksom. Sänk på farten när ni ser oss med de här kläderna och det längs vägen. Ibland verkar det som att många vill göra tvärtom. De tycker det är otäckt så de vill försöka gasa förbi så snabbt som möjligt. För att de vill komma hem. Men vet ni vad? Vi vill också komma hem. Ni tappar bara några sekunder på att slå av på farten när ni passerar. Det enda hacket i systemet är ju egentligen pandemin. Alltså det krävdes en pandemi för att minska antalet viltolyckor. På många ställen. På Gotland ökar det istället för då flyttar ju 08 ner till Gotland och sommarstugorna. Och då blev det ju lika mycket förhöjt engagemang på bilpumpar, mataffärer och antal mil körda. Det ökar ju så att de gick ju från 7 till 900 på ett år direkt där. 2021 tror jag det var. Då fick ju de den smällen. Nu har ju de då fått ner igen till en normal hög grad på 700. Så det är en direkt följd av det. I övrigt så kommer vi inte åt det här. Det här är ju en stadig ökning. Alltså det är en otroligt bra värdepapper om man skulle tugga uppåt. Vi knäcker inte. Nu har vi knäckt det på i norra hälften av Sverige. Där har man kommit åt det. Men som sagt, vi har inte tittat tillräckligt djupt eller haft möjligheter att titta tillräckligt djupt för att se de direkta orsakerna. För vi vet inte riktigt, trots 10-12 år så kommer vi liksom inte åt det. Vi vet ju ungefär vad man kan göra, men hur gör vi och har vi pengar till det?